ska ge allt. Jag ska ge mitt, verkligen, jag ska ge allt här. Det ska bli jättekul. Jag ska försöka slå någon kille här i helgen. Det är mitt mål. Skoterproffset Elina Öhman har precis landat i Sverige efter en vintersäsong i USA när vi träffar henne inför extremsportgalan Clash of Nations i Falun. Där ska hon som enda tjej tävla mot killarna i stockklassen i skotercross. En svår uppgift, även för världens bästa tjej. Det är tungt för hela kroppen, så att det krävs mycket. De här klasserna är i stor skillnad. Det är ju de bästa klasserna, de bästa killarna. Vad skulle du säga är din främsta styrka? Men jag är envis. Jag älskar att vinna och jag hatar samtidigt att förlora, så att jag, ja, någon blandning mellan allt det. Hon vann årets proffsserie i USA, har två VM-guld och siktar på att köra hem ett tredje nästa helg. Hur blev du bäst i världen? Mycket träning, envishet. Nej, man måste bara bestämma sig. Jag är en vinnarskalle och vinnar har alltid varit i målet. Med sin rosa outfit och skoter sticker hon ut. Och hon vill vara en förebild för andra tjejer. Det tycker jag är viktigt. Man syns ju. Syns man inte så finns man inte. Och speciellt här när jag är den enda tjejen så vill jag verkligen sticka ut. Så att de ser att det är någonting annorlunda här.